Ett, erkänna människors olika typer av kompetenser, erkänna dess betydelse och sen erbjuda en möjlighet att mötas. Ja, men vad det handlar om är att hitta både nya idéer men också en ny modell för hur man får fram nya idéer. Skithäftigt att verkligen gå från ord till handling, att komma fram till slutklämmen, att där är någonting att leverera. And what is very similar but very important in both years is that we don't brainstorm here, we make storm. 150 deltagare i olika åldrar med olika erfarenheter och olika spetskunskaper har inför Mötesplats Lycksele deltagit i 4 idéverkstäder. Den här processen är en naturlig del av utvecklingen i Västerbotten, i innovationsloopen som hela tiden centrifugerar infall, uppslag och idéer. Och därför är vi noga med att vi vill ha med medborgare i den här processen. Till exempel ska man förändra ett samhälle så är det liksom, det spelar ingen roll hur bra idéer du har om teknik, service, byggnader, vad det nu är. Utan det handlar ju om att nå ut till och att det är relevant för den kunden som finns. Och det är ju en medborgare. Idéverkstäderna producerade 1000 idéer som blev 18. Och slutligen 8 som slussades vidare till Mötesplats Lycksele 2.0. Där jobbade 50 personer i 48 timmar med att göra verklighet av koncepten. I hope that each of these crowds can find a way to embody the concepts they're working on in a little piece of hardware that can be carried around and or maybe even worn by people. Mötesplats Lycksele involverade 350 människor i år med ett gemensamt mål att utveckla länet. Det är människor från hela Europa, faktiskt hela världen här. Vi har både europeiska gäster och utomeuropeiska gäster. Självklart är en stor del av besökarna aktörer i Västerbotten, men även från övriga Sverige. Utvecklingen sker via idé- och erfarenhetsutbyte, debatter i kompetensforum, via hårt arbete i utvecklingsverkstäderna och genom att lyfta och uppmärksamma en rad profiler i 21 prisutdelningar. Det tydligaste resultatet från Mötesplats Lycksele blev, utöver otaliga nya sociala synapser och samarbeten, 7 konceptpresentationer och 3 vinnare. Moomate, Real Stories och Gear Your Fear. Det återsamlas nu i höstens företagsverkstad för nästa steg mot globalisering. Innovationsloopen sätter utveckling i system. Och möjligheterna är oändliga.